säger välkommen till Thomas Olsson då. Först och främst kan du, om du vill, får du hugga in på Erlings mixpåse här. Om du hittar någonting roligt där. En kick, ja. Vad är det för symbol? Är det någon symbolik i det? Det bor något svart i mig. Det kan vara det. Du, var det här din sista träning med IFK Göteborg? Nej, jag sa det till Garban. Går till cupfinal så kliver jag in då. 1 november ska jag ställa mig in igen. Ja, ja, men hur ser det ut annars då? Du åker till Åtvidaberg. Eller du ser väl de kanske spelar imorgon kväll. De möter Kviding på Vallala. Efter Blåvits. Ja, det stämmer. Jag kommer ju spela där från måndag. Ska börja träna och spela augusti, september, oktober. Där. Känns lite skojigt. Äventyr liksom. Inget stor grej. Vi kommer behålla allt i Göteborg. Och åka upp och försöka hjälpa min moderklubb och till Allsvenskan. Men vad händer sen efter det då? Efter hösten? Nej, jag kommer ju inte vara kvar här. Så är det ju. Till nästa år. Men sen, jag vet inte hur Blåvitt tränar i november, december, men då kommer jag säkert vara här. Men blir det någon annan klubb? Blir det fortsättning i Åtvidaberg eller lägger du av eller vad gör du? Nej, som det är nu så kommer jag väl bli göteborgare i alla fall, så att kommer nog bosätta mig här. Sen, det kan ju bli spel, men förmodligen inte på elitnivå. Jag vet en bra klubb i lite lägre division annars som vi kan prata om efter intervjun. Ja, kan få ett par till sådana så är det okej. Ja, det ingår i lönen. Vad tror du om chanserna imorgon borta mot Helsingborg då? Jag tycker laget ser väldigt intressant ut nu. Vi har, kanske man inte får berätta nu, men vi har ändrat lite till imorgon med, som jag tycker det känns. Vi har sett det så att det Ja, precis. Men det känns som vi kan få lite fler målskyttar på plan och tänka lite mer offensivt tänk och lite som man har saknat i år kanske. För egen del då, är du liksom bitter eller besviken att du inte fått spela någonting av? Nej, absolut inte. Jag har väl varit en avfasning här de sista åren. De har fått kriga lite mer för varje år för att få speltid. Och i år tog det stopp helt enkelt. Och jag är ändå glad att jag kunde hålla de yngre bakom mig så pass länge. Men nu i år har de sprungit om. Om vi tittar på de 5,5 åren som har varit här nu då. Vad tar du med dig för minnen? SM-guldet naturligtvis. Men som helhet, liksom, vad tänker du när du sitter här nu då? Nej, jag är glad och stolt att få spela här. Det är lite klyschigt så här, men för mig har det alltid varit en stor klubb och jag varje dag har försökt att tänka att det är inte självklart att du ska få vara här, utan motivera din plats varje dag. Det där jag har haft i huvudet och det har liksom gjort att åren har gått, säsongerna har gått och nu är vi 5,5 år. Jag kommer när jag skrev på för 3 år tyckte det var en evighet då. Så jag hade varit glad med att spela dem, men det visar bara att vi har trivs med varandra. Jag har skrivit förnyat kontraktet 2 gånger om och de har varit nöjda med mig och jag trivs bra. Ja, vi supportar väl också trivs med dig får jag säga. Så att, tack så mycket för de här åren. Så lycka till framöver. Tack.